Hur låter du när du stiger upp ur sängen på morgonen, sätter dig ner för att knyta skorna, reser dig från picknickfilten? Kommer det små stånk och stön över dina läppar? Eller är du en riktig vardagsninja som smidig som en katt klarar av de vardagliga kraftansträngningarna? Ja, idag ska vi göra ett litet test. Ett vardagsninja-test.